Okej, i den här videon så ska vi pitchstämma en gitarr som det heter. Det gäller för elektriska gitarrer, behöver man inte på akustiska. Och så är det så. Först ska jag visa situationen, när det behövs, hur man känner igen problemet. Och sen hur man åtgärdar problemet med två verktyg som följer med när man köper gitarren. Och så är det så. Så det är väl lätt att fixa hemma. Här kan man lämna in den till en tekniker. Som den här gitarren jag har, kan man byta strängar, då behöver man lämna in den till en tekniker. Den är väldigt säker, men man behöver inte byta strängar så ofta på den. Behöver man inte. Vilket är så på den modellen. Jag har SPK22. Som står för rock and blues-gitarr. Man säger så. Kompgitarr är det. Elektrisk. Är det Benson? Okej. Den är såklart urkopplad ur strömmen. Här är gitarren som den ska vara när man gör det här. Oops. Det var 11 000 nästan i skogen. Känna noga på symbolen där. Ser att A träffar inte i mitten. Sänker den lite. Jag är skillnad på det. Så hur än jag drar den. Den behöver inte pitchstämmas, men vi visar ändå hur man gör. Ja, jag får spela in en video så försöka gå förbi. Ja. Jag har lagt att filma gitarren. Och så gör jag ren här. Gör man så här. Tre verktyg är så. Dra åt dem lite. Så har man det här lilla. Så man i verktyget så. Och så drar man så. I alla fall behöver den spännas lite. Ja. Sådär. Spännas lite. Med det här lilla verktyget. Som sagt så drar man lös egentligen skivorna som du ser. Fångar den här. För det band är så att de är överspända. Nu stämde en som jag inte behövde pitchstämma. Så nu har jag kanske tagit sönder. Eventuellt. Nu är den ställd som den ska vara.
Ja, mycket kraftigare. Så nu sänker vi av. Gör vi. Höjer vi av. Sänker vi av lite. Så. Och så är det en perfekt stitch stämd. Ja.